Hej och välkommen till den här genomgången. Det är högskoleprovet 2021 maj, pass 2. DTK, uppgifterna 29-31. Det här är en del av min träning för DTK. Jag har ju såklart tagit ut provet på papper och övat mig där. Det här är ett punktdiagram som heter födelsetal i EU-länder. Det är två stycken sådana diagram. På den vänstra sidan så har vi en plottning av utbildningsnivån för kvinnor 25-34 år. Och det är parat med födelsetalet. Här finns en kritisk nivå på 1,5 barn per kvinna. Når man inte upp i det, så kommer det att gå väldigt dåligt för landet. På den högra sidan, där har man plottat in då hur många barn som är i barnomsorgen i procent av barn under 3 år. Då ser vi att Danmark sticker ut här med 60% av barnen i barnomsorg, av alltså de som är under 3 år. Och det här paras då med födelsetalet här borta. Och som man kan ju ana är det ju samband mellan god barnomsorg och högt födelsetal. Även om det inte är så där oerhört starkt. Så då till frågorna. Uppgift 29. Hur stor andel av de redovisade EU-länderna låg under den kritiska nivån vad avser födelsetal? I det här diagrammet har vi då alltså antalet år i utbildning för kvinnorna. Vi kan faktiskt använda oss av vilket diagram vi vill här. Därför att i båda diagrammen har vi ju punkter för länder som är över och under den kritiska nivån. Men jag väljer den vänstra diagrammet här. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 länder som är under den kritiska nivån. Hur många länder är då över? Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 länder. Alltså sammantaget finns det då 17 länder. Så det är 8 av 17 som är under den kritiska nivån. 8 av 17. Vad kan det bli? Jo, jag visar här hur jag tar det som huvudräkning. För om det vore 8,5 länder, då blir det 50%. 8, det är ju lite mindre än 8,5. Eftersom 6 gånger 8 är 48 så låter det som att jag ska dra av 6%. Alltså 6% av 50, det blir ju 47 kvar då. Så huvudräkningen säger att detta är ungefär 47%. Och vilka alternativ har vi då? Jo, vi har 45 och 55%. 45 är närmast. Så rätt svar, det får bli B som är Bertil, 45%. Uppgift 30. Hur stor var skillnaden i andel barn under 3 år i barnomsorg mellan landet med den största andelen och landet med den näst största andelen? Jag tittar då på det högra diagrammet. Vilket land hade högst andel barn i barnomsorgen under 3 år? Ja, det är Danmark. De har 60% av barnen upp till 3 år i barnomsorg. Vilket land har näst högst andel då? Jo, det är Sverige. Även det är väldigt tätt med Nederländerna och Belgien. Hur många av våra upp till 3 år är i barnomsorg? Jo, det är 40%.
Då är jag tillbaka på frågesidan. Och jag skriver upp det som jag nyss fick fram här. Man jobbar ju lite smidigare när man sitter på högskoleprovet och har ett sammanhållet häfte framför sig. Så, uppgift 31. För hur många av de redovisade EU-länderna gällde att födelsetalet var lägre än 1,4, jag stryker under det här för att inte glömma vad det är, och att kvinnor i åldern då 25-34, och det är bara sådana kvinnor vi har med i diagrammen här, hade minst 12 års utbildning. Alltså, mer än 12 års utbildning och födelsetalet är lägre än 1,4. Mer än 12 års utbildning. Det innebär att vi ska börja i det här diagrammet. Frågan är nu, vilka länder har ett födelsetal som är under 1,4? Alltså under den kritiska nivån till och med. Jo, det är de som ligger under det här strecket. Och dessutom, hur många av de länderna har kvinnor en utbildningsnivå som är över 12 år? Det är de som ligger till höger om det här strecket. Hur många länder har vi den här rutan då? Ja, det är 1, 2, 3, 4 och 5. Då är vi tillbaka till frågorna. Ett av svarsalternativen, det är just 5 som vi har räknat till nu. 5 länder har så välutbildade kvinnor och så väldigt få barn. Rätt svar är B som Bertil. Tack för att du tittade så här långt. Den här uppgiften tycker jag var intressant. Jag lärde mig till exempel att det är ett klart samband att alla länder som har ett acceptabelt födelsetal har också välutbildade kvinnor. Också, men det hade jag nog kunnat säga utan att se diagrammen, är det så att ju mer barnomsorg som det finns, desto, i stort sett i alla fall, fler barn föds det. Men det är väl lite så överraskande. Återigen, tack för att du tittade. Lycka till med provet. Hej då!